Emilio, smörgåsar, Louis Vuittons från topp till tå. När vi landade så stod Vegard där och tog emot oss med norsk flagga. Smörgåsar! Alltså Vegard, han kallar oss. Men hej mina smörgåsar! Välkommen till Norge. Ja, tack! Akkura. Ja, det går det. Nej, det går det. Kom igen. Någon kallar mig för maträtt. Då kände jag, nej men oj, vi kommer klicka. Han älskar oss. Jag älskar honom. Herregud, hur rika är ni? Nej, men det är hon som har köpt båda. Det är Lidingö och Lois. Det är helt fantastiskt. Folk i Norge är märkesfixerade. Och här kommer vi i tre stycken Lois Vuittons. Och han tror ju att vi är liksom riktiga, alltså så här Hollywood celebrities i Sverige. Han fattar ju så här, ingen är det i Sverige. Ingen bryr sig ett skit om oss egentligen. Men han tror det, förstår ni? Och Vegard, han är ju stor själv i Norge. Han har över 500 000 followers på Insta. Jag är extremt känd. Han har många följare på Instagram, har jag sett. Var väldigt försiktig med dessa. Ja. Det kostar satans mye. Oh, alltså allt är så bra i Norge. Titta på vårt hotell. Oh my god. Hur snyggt. Här snackar vi liksom. Kolla lampan då. Ja, karpen vår är ny. Det är någon som har gjort på dagis. Ja. Nu ska vi se vad vi ska ha det kosligt. Mysigt. Mm-hmm. Jag ser det så ont i Sverige. De liker oss i Norge då. Jag hade ju ångest inför den här resan. Och bara, åh, ingen kommer komma, ingen kommer fatta våra skämt. För jag menar, vi i Sverige, vet vi någonting om Norge? Alltså vi har inga tv-program, nej, vi vet ingenting. Jag vet att Norge har mycket olje, sån där oljegrejer. Och en pizza kostar 200 spänn. Stor motherfuckings applaus till Pernilla och Bianca! Men det var fans till oss som satt där. Alltså det är ju sjukt. Människor med ett annat språk vet vilka vi är. Så nydelig, herregud. Så nydelig. Fattar ni svenska? Ja, är det rart att se det i verkligen? Ja. Ja. Vi ser mycket längre i verkligheten än på TV. Ja, men jag ja, men är det med mig för jag trodde du var högre, Bianca. Men jag vet alla säger det bara gud, du är så kort. Jag bara ja, fy fan. Ja. Men du har fått så jävligt med drit, Bianca. Fy fan i helvete. Ja, men jag blir förbannad. Dritsäcker. Ja, jävla rasshör. Ja. Jävla rasshör det helt enkelt. Hä? Rasse. Rumpulla. Är så. Nej. Arsleboll. Ja. Yeah. Som man har kramp där, säger man rassekramp. Ja, man. Ja. Rasskramp, ja. Vi har rassekramp idag. Jag minns ju aldrig hur grejer jag är med i var. Pul mig rassa, säger man. Nej, så att jag går in och så är jag i någon slags bubbla och sen går jag därifrån och bara, vad sa jag? Vad har ni gjort idag? Vi har pul och så rassa. Men det var säkert kul. Fick jag ändå skratt. Nej, men det är inte en frågan om vi är kända i Norge. Hej. Det är en fråga om hur jävla kända är inte vi i Norge? Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Jag klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.